där kommer vi iväg då. Och det är nummer 4, Levaro Road till ledningen. Som får Quincy Key utanför sig, så följer också nummer 2, Break Even, därefter nummer 3, Matchboard. Favoriten Natif de Geny har kommit bra väg, ligger som 6:e, 7:e häst. Han kunde utnyttja sitt springspår på ett bra sätt och kommer väl förmodligen att söka sig framåt ganska tidigt här. Ja, gör det redan nu. Ger sig iväg redan nu när det är, vi kör upp mot de första 500 som vi har kört där. Då går de på 1:21. Det är alltså då nummer 4, Le Baron Rouge, i ledningen. Har nu favoriten nummer 12, Natif de Geny på utsidan. Bakom följer sen nummer 2, Break Even. Så trycker favoriten på, får ledningen också. När man ser på Torben, han har ryckt ut öronpropparna väldigt tidigt i loppet och bestämt sig för att han ska köra hela vägen och avgöra det här på styrka. Det är hans taktik. Fjärde häst invändigt sitter nummer 8, Lonely Star, med nummer 3, Matchboll på utsidan. Därefter följer sen också nummer 10, Lion Eyes. Första varvet på 20 då på 19,5 på Natif de Geny, eftersom han stod 20 meter bakom. I det fjärde paret utvändigt ser du nummer 8, Cooper Chico. Bakom Cooper Chico följer nummer 8, Bola Comp. Andra favoriten, Drexel Lobel, har ju hamnat sist och nu försöker han ett avancemang i spåren här. Och kommer då alltså nummer 13, Drexel Lobel. En häst som faktiskt imponerar när han håller sig på benen. Han är lite osäker och orutinerad ännu. Mycket hög kapacitet har han, men som sagt kan hoppa vad som helst. Favoriten nummer 12, Natif de Geny, börjar sista varvet där med nummer 13, Drexel Lobel på utsidan. Bakom följer sen nummer 4, Le Baron Rogue, som utvändigt om sig har Quincy Key nummer 5. Nästa par invändigt nummer 2, Break Even med Matchball. Nästa par invändigt 8, Lonely Star, som utvändigt om sig har Cooper Chico nummer 6. Försöker nummer 15, Nashville, en attack ifrån kön. Halvtemt nummer 12, Natif de Geny på utsidan, trycker då nummer 13, Drexel Lobel. Så det är det nummer 3, Matchball, som tar sig fram som tredje häst runt sista kurvan. Bakom följer sen också nummer 4, Le Baron Rogue med. Oj vad Drexel Lobel trycker på favoriten, som i det här läget tar lite svårigheter. Torbjörn får mana på honom ordentligt. Ja, Drexel Lobel ser ganska så stark ut i det här läget. Ja, Drexel Lobel har greppet. Ja, Miljan Relenovic som kör kan sitta still, och så försöker då han kontra på insidan igen. Men trötta nu hästarna, mycket trötta. Men nummer 13, Drexel Lobel, vinner V65-1, gör det efter ett, måste man säga, ett imponerande sista 1300 meterna. Ja, han hade bakspår, hamnade sist, fick avancera mitt i loppet och avgjorde mot en som på förhand väldigt stark häst. Mycket bra gjort. Avdelning 1 vann alltså nummer 13, Drexel Lobel, före nummer 12, Natif de Geny, och nummer 3, Matchball. Oddset 5,07 platserna. Vi har trots allt inte så många ston av den här kalibern i Sverige. Galopp blir det för nummer 6, Elise Tita Brandy från start. Det är nummer 1, Gia Pride, som får nummer 2, Private Collection, på utsidan direkt. Bakom följer sen nummer 8, Sweet Minouche, som har nummer 3, Anhycklingen, närmast. Därefter följer sen favoriten nummer 7, Grace Rib. Så följer 4, Flash Speed, och luckan är till nummer 6, Lise Titta Brandy. Det blev en ganska tuff öppning. P.O. Brasa försökte ta ledningen från Gia Pride och lyckades inte. Men lugna tempot ner sig rejält. Och man kör första 500 lite underkant 18, alltså med nummer 1, Gia Pride. Med nummer 2, Private Collection på utsidan. Så följer nummer 3, Anhycklinge. Och Anhycklinge har nummer 8, Sweet Minouche, på utsidan. Så favoriten då är ensam i det tredje paret.
Därefter följer sen också nummer 6 Lise Titta Brandy och nummer 4 Flash Speed. De håller bra tempo då där ute. Ja, det är nog tur det för favoriten Gracie, för skulle tempot gå ner alldeles för mycket så är det en klar nackdel att sitta de här längderna bakom. Första varvet på 19,5. Sweet Minors nummer 8 får ju ett bra lopp där, andra ute. Det är en mer som kan gå fort om och få ligga på rulle länge. P.O. Brasa bakom Private Collection ser ju till så att tempot hålls uppe hela tiden. Han kör på sin häst i stort sett hela vägen. Mm. Nummer 1 Gia Pride fortfarande. Bakom sitter då nummer 3 Ann Hycklinge med Private Collection. Så kommer attacken från favoriten nummer 7 Grace Rib. Så följer också då Sweet Minors och där följer också så försöker nummer 4 Flash Speed följa med ut i ryggar. Ja, det blir svar där. Lär nog inte komma ner så lätt runt nej, Private Collection. Gia Pride kommer säkerligen att streta mot en bit till. 17 körde man de första 500 på sista varvet. Oj, hon bröt ut lite grann där, favoriten. Ja, det går fort nu och det tar på krafterna och går där ute. Sweet Minors följer med i ryggen på de här tre, men hon har inte riktigt kontakt ännu tycker jag. Men in på upploppet fortfarande är det Gia Pride. Det är Private Collection och så är det då Grace Rib och så är det Sweet Minors. Nu är det trötta hästar, mycket trötta hästar. Grace Rib kommer tillbaka och ser slagen ut ännu, men Private Collection där kontra faktiskt på insidan, så kommer det en ny attack från Grace Rib, men kommer inte att nå fram. Det blir nummer 2 Private Collection och Per-Olof Brasar som vinner V65 2 efter ett lopp i dödens hela vägen. Ja, han körde hela tiden och höll tempot upp och visste vad han hade sin häst. Avdelning 2 vann alltså nummer 2 Private Collection. 65, och det är inte så ofta vi ser Mark Lobel starta från ett bakspår. Och vi ska se hur han uppträder i ett sånt lopp. För att kan ju inte få någon ledning direkt. Bilen släpper fältet där. Och det är en snabb start ifrån nummer 6 Hasse Kalmon. Och utifrån försöker också nummer 7 Stage Entren. Så följer nummer 4 Contra Siri. Och galopperar Contra Siri in i första kurvan. Och som tredje häst invändigt är det nummer 1 Lord Quick som på utsidan har Smoky Star. Och Mark Lobel får då ge sig iväg och kommer fort fram. Nu ska vi se om han får ledningen också direkt. Om Olle Goop bakom Stage Entrance. Ja. Första 500 där. Olle Goop försöker släppa ledningen men Stage Entrance tar in och enormt. Men han nästan får sätta han på backen för att släppa. Och där får alltså då Mark Lobel ledningen när man kör de första 500 som faktiskt går på 1,13. Som tredje häst invändigt är det då nummer 6 Hasse Kalmon som snett på utsidan får nummer 3 Smoky Star. Det följer också Lord Quick nummer 1 med The Boss nummer 10 på utsidan. The Boss körs alltså utav Anders Lindqvist, inte utav Hans-Ove Sömberg för dagen. Mark Lobel, han börjar det första varvet, han gör det där. Han gör det på M16. I det femte paret invändigt är det nummer 2 Mr. Danny med nummer 8 Lasty Yankee på utsidan. Så följer då också Defiant One och utanför den nummer 4 Contra Siri. Ja, som ni ser så drar Mark Lobel på hårt och Stage Entrance följer med i ryggen. Men hur länge ska hon orka det i det här tempot? De övriga har tappat en par tre längder och har svårigheter. Hasse Kalmon invändigt är redan trött och kommer se till så att Lord Quickos när kommer att få väldigt svårt att komma loss. Nu ska vi se Mark Lobel fortfarande. Han springer lite snett med huvudet där. Ja, det är tecken som inte är så där 100%. Första 500 på sista varvet. Där går efter, ja nu gick det inte fortare än 18. Mark Lobel i ledningen, det är Stage Entrance bakom, det är Smoky Star, det är The Boss som är upp som trea, som femte häst är det sen. Stage Entrance följer med bra. Mark Lobel fortfarande i ledningen, in på upploppet. Mark Lobel med Stage Entrance bakom. Ja, han borrar ner sig och glider undan, han har hållit som fart i loppen så att... Det går inte att stå emot honom, men applådskara tas upp och det förstår man. Han glider ifrån till en överlägsen seger. Nummer 12, Mark Lobel och Thomas Nilsson vinner V65-3 och man ger bara buga.
trots att han Thomas inte var riktigt nöjd med honom, så visar han ändå sin klass. Ja, det blev en favoritseger. Avdelning 3 vann nummer 12 McLobel, före nummer 7 Stage Entrance och nummer 3 Smoky Star. Oddset 1-18, platserna 11, 13, 23. Strukna hästar nummer 9 och till 3,60 och har 185 000 streck på sig. Startar inte, gör inte nummer 15 Jitterbug. Springspårshästarna kom illa till från start. Ja, de bommade fullständigt och kunde inte alls utnyttja det fina utgångsläget de hade. Galopp blir det för nummer 1 Fable. Så galopperar också nummer 3 Windfall som var i ledningen. Galopp har också varit för Fiorgia Girl. Det har varit för nummer 13 Ambis Queen. Mycket galopper med andra ord. Favoriten snabbt fram som andra häst trots att det var lite miss från starten. Nummer 2 Queen Aboda som leder om man kör de första 500 efter 1,20. Nummer 12 Blondie Sharma kommer fint igenom från sitt tillägg. Ja. Som tredje häst invändigt är det nummer 4 Demona Pig som utvändigt har nummer 9 Torsina Way. Så följer också nummer 6 Etinett med nummer 12 Blondie Charm på utsidan. Därefter sen också 14 Konval, Guvio och Fabel. Första varvet gick på 20,5. Får han inte bestämma lite som han vill där framme nu? Jo, det är Forsgren med nummer 2 Queen Aboda som står i 16 gånger pengarna. Attack ifrån nummer 12 Blondie Charm. Men favoriten nummer 7 Keep the Crown på utsidan. Nu kör de hårt på ledaren och jag tycker att de börjar hissa lite nödflaggning. Det är nummer 14 Konval Guvio upp som tredje häst. Försöker också nummer 3 Windfall en attack. Det är Keep the Crown fortfarande i grepp, men det är den här nummer 12 Blondie Charm som hon håller bara farten. Det gör också nummer 7 Keep the Crown. Ja då, nummer 7 Keep the Crown och Olle Lindqvist vinner V65-4. Vi gratulerar Olle. Det var länge sedan det var en V65-seger för honom. Ja, han kör inte så mycket i de här sammanhangen längre. Avdelning 4 vann alltså nummer 7 Keep the Crown för nummer 12 Blondie Charm och nummer 2 Queen Aboda. Stallringen, det är samma man som äger Queen L. Queen L som har sprungit in över 2,5 miljoner kronor i år. Det var en konstig start. Ja, jag tror att hästen var lite tidig och fick ta i sin häst och där av galoppen. Han ställde sig igen och är trots allt med i loppet. Det är nummer 2 Giancana till ledningen. Före nummer 1 Big Fighter så kommer också då nummer 12 Lucky Moe bakifrån. Fort fram är också nummer 10 Wellibit. Där bakom följer sen nummer 1 Big Fighter som får nummer 9 Dyrbar på utsidan. Första 500 kör vi där. Går efter 1,20. Blir galopp för nummer 5 Special Pride som finner benen direkt. Det är nummer 12 Lucky Moen som har kommit upp på utsidan och det är nummer 5 Special Pride som ångar på ut i tredje spår. Nummer 8 Bara Vinner har smygit upp i det tredje paret invändigt. Försöker då nummer 11 Gatsby Camaro en attack. Dyrbar glider ut i tredje spår. Bakom följer sen också favoriten då nummer 3 Monsun L, alltså sist i fältet. Första varvet på 20,5. Det är ju lite lågt tempo för att det ska gå att ta så många längder där bakifrån där Monsun L sitter nu. Men han får draghjälp där ute i spåren utav Gatsby Camaro favoriten. Men han ser bra ut ändå i det här läget. Ja, han ser pigg ut. Han har honom på bettet. Visserligen är det ju några längder fram som du säger, men
Men han väntar nog nu ska den in på upploppet, för han kanske har lite svårt med travet där. Ja, in på upploppet är det då fortfarande Giancana. Och så galopperar nummer 11 Gatsby Camaro. Så kommer också då Fourth of July långt ut i banan. Men det är fortfarande nummer 2 Giancana som har greppet. Giancana som står i 9 gånger pengarna. Ja, nummer 2 Giancana och Sven Berggren vinner efter ledning från start till mål, men det var inget märkvärdigt lopp. Nej, han fick visserligen tryck lite grann på baksidan, men kunde i stort sett hålla tempot nere och spida undan upploppet ner. Avdelning 5 vann nummer 2 Giancana före nummer 9 Dyrbar och nummer 6 Fourth of July. Oddset 9 och 78, platserna 25, 21, 21. Ja, oj vad Granada Nips nummer 3 var snabb ut. Ledningen direkt. Ja, han kunde utnyttja just det här att han hade fritt läge och inte behövde akta sig för någon annan. Utifrån är det sen nummer 5 Toyota Lee, utan på den nummer 6 Chandelier, så följer också då nummer 7 Laser till. Favoriten nummer 1 Flying Pride hamnar då i det här tråkiga läget bakom nummer 3 Granada Nips. Ja, är man favorit och hamnar där, då är man ganska illa ute, för att de kommer naturligtvis bevaka honom där väldigt hårt. Första 500 meterna går efter en 17. Den här Chandelier verkar vara en riktigt stark rackare. Vann senast på Charlottenlund i Köpenhamn på 18,7 över 3000 meter. Är det risk nu att han sätter upp ett enormt tempo? Ja, det är stor risk, och framförallt när det kommer ytterligare en och försöker. Nu gav han sig förstås, men jag tror att Chandelier är en sån del som ska gå hela vägen. Och det kan ju gynna favoriten som då möjligen kan få en lucka längre fram i loppet. Toyota Lee som ligger i andra paret utvändigt, nummer 5, är ett stort som är mycket snabb till slut om de får såna här lopp. Och det är, men det får nog inte gå allt för fort. Första varvet 17, det är bra tempo på banan. 16,03 där på Mac Lobel. Det är en bra tid när man ser hur fort de har vunnit sen över 1600 meter. Ja, det är ju, visar ju bara en gång att han är en världsartist. Det är alltså då nummer 3 Granada Nips i ledningen med nummer 6 Chandelier på utsidan. Och den här Toyota Lee som jag tyckte skulle ha lite chans, ha lite svårigheter. Så att nästan så att favoriten nummer 1 Flying Pride var på väg att komma ut i det andra paret utvändigt. Så kommer attacker då ifrån nummer 7 Laser till, drar med sig också Miquilio. Miquilio som har nummer 8. Thomas Öberg som kör ledaren, han har ju, vet ju var han har att ligga upp någonstans, och håller ju väldigt koll bakåt nu så att inte Flying Pride ska få en chans att komma ut. Man körde första 500 på sista varvet inte fortare än 21,5. Man kan se här vad Thomas Öberg gör. Han tittar ut för att se vad kan den där Chandelier hänga med. Och han får alltså topp hela tiden. Han hoppas ju nu såklart att den här Laser till nu ska komma framför Chandelier, så luckan aldrig kommer för Flying Pride. Han kör helt taktiskt. Ja, men den luckan kommer att komma, den kommer där. Ja, nu ska vi se om hon kan svara då när favoriten kommer emellan. Laser till kommer utvändigt. Men Granada Nips är 100 meter före målet, tar så pass mycket krafter så att hon kommer att klara ut av det här. Ja då, nummer 3 Granada Nips och Thomas Öberg avslutar veckans V65, får avsluta sista varvet efter 1:19. Det här är, det måste kännas skönt att sitta och ha då, veta att du har alltså favoriten bakom dig, du har krafter kvar. Det måste vara en underbar känsla. Ja, visst är det det. Och det här var ju en taktisk seger kan man säga för Thomas Öberg. Han avgjorde loppet och fick ett överläge i starten, och sen kunde han utnyttja det på ett riktigt sätt i hela loppet, och tack vare det vann han. Ja, det måste ju kännas skönt, och det måste möjligen kännas ännu skönare för de som hade 5 rätt förut och hade nummer 3 i 6:e avdelningen.